Thomas Hallberg här skickar in ett inlägg som Peter Norén skarvar vidare till Stefan Martinsson som kan klippa in 1-0. Men sen var det inte så mycket guys utan Gunnilse tog över. Gunnilse då, Peter Palmqvist fram till Gabriel Johansson. Och så snyggt han rundar sin back. Så skickar han in ett inlägg till Sören Lundberg. Men där kan en försvarare rensa undan i sista läget. Sedan tar Dan Högbring chansen med skott. Och Sören Järlöf gör en fin räddning. Andra halvlek, Kjell-Ove Johansson kastar inkast. Nick skarver i hans ström och Gabriel Johansson har så när fått träff på den bollen. Bollen hamnar så småningom mot Sören Lundberg som klappar till, men Sören Järlöf är välplacerad. Gabriel Johansson på högerkanten inte gör i hans ström och han skjuter över i det läget. 1-0 står sig då och Gais vinner och tar tre viktiga poäng och nu är man snart med i tätstrid.